Hej och välkomna till en Vajre-process. Jag heter Johanna Högberg och jag är säljkoordinator och utbildningsansvarig här. Just nu står jag på huvudkontoret här i Kungsbacka och tillsammans med min kollega Simon Gustafsson. Hej! Hej! Vad arbetar du här som på Enviro-process? Vi arbetar med projektförsäljning och är ansvarig för utländska återförsäljare och vissa profilprodukter som vi har agenturen på. Hur länge har du varit här? Jag har varit här i 15 år. Har du alltid jobbat inom projekt? Nej, jag har nästan varit på alla avdelningar och jag började på serviceavdelningen i 4,5 år. Möjligheten att göra lite olika saker? Ja, det har alltid blickat framåt och då är det kul att man får frågan om man vill göra något annat. Så har jag tagit den. Men då känns det som att du trivs här? Ja, jag trivs jättebra. Det är högt tempo ibland och lugnare ibland. Hur ser en vanlig dag ut för dig? Ja, det kan vara allt från kundsamtal som behöver en PO-elektrod eller om det är någon som vill bygga en spa-avdelning i Askim. Om du får välja ett projekt som du varit med om, vad skulle du vilja säga? Det här har varit något riktigt häftigt som vi har gjort. Vi har gjort många projekt, men där jag var delaktig själv så tyckte jag var ganska stort. Det var Experium i Sälen. Och då var jag där för drifttagning på serviceavdelningen. Så det kändes att man fick vara delaktig. Jag är där och badar själv med barnen nu, 10 år senare. Lite export, vad är det för olika länder? Det är de nordiska länderna, men framförallt har jag kontakt med danska kunder och idag en islänning. Fungerar de som precis våra svenska kunder? Man får köra lite engelska, men danskarna pratar gärna danska, men då växlar jag över dem till engelska. Jag tackar så jättemycket för detta, Simon. Tack själv.